Berätta om hur en roadtrip ser ut. Vad gör ni på plan och bussar och ledetid på hotell? Och... En roadtrip, då menar du ett par dagar alltså? Ja. Oftast är vi i västra Kanada eller västra USA. Så det är där vi brukar ha de här roadtripsen. Så att det gör ingenting om man kommer ner där det är varmt. Då kan man i alla fall vara utomhus och sådär. Annars så spenderar man ju rätt mycket tid på hotell och sådär. Men kanske gå på någon biofilm eller gå till något köpcenter och försöka fördriva lite tid på en dag som inte har match. Annars så matchdagar så är det som vanligt. Är det någon eller några spelare i detta laget här som du umgås mer med? Och... Ja, alltså i klubblaget så är det förstås, då är vi oftast några svenskar som umgås med. Det är väl några andra internationella spelare också i gruppen som brukar gå och äta och så tillsammans. Och kanske göra lite grejer på dagarna som går förbi och sådär. Och en av dem är ju Niklas Kroma som jag spenderar rätt mycket tid med. Är det några spelare här i laget nu som du har gått ner med? Ja, det skulle ju vara samma kille i så fall då. Nej, men det känns som... Här nu har många som har familjer och kompisar som hälsar på. Man går iväg lite för sig själv och träffar sådana. Men annars som sagt så är det väl, jag skulle nog säga, Kromal igen. Hur är det att möta andra svenskar i NHL? Umgås man eller umgås ni inför matcher och efter matcher någon gång? Eller? Nej, jag har lite kompisar som spelar i andra lag där borta, men nej, det blir aldrig riktigt så att man spenderar någon tid direkt. Det är i så fall om man kan gå på middagen och kvällen innan i så fall, men mer än så är det inte. Annars är det i stort sett man bara säger hej på isen och frågar hur läget ungefär när man ställer upp en teckning. Mer än så är det inte. Hur laddar du upp här på hotellet inför match? Ja, oftast är det träning på morgonen och sen så kommer jag tillbaka och käkar och försöker trycka i sig rätt mycket mat. Sen så går jag tillbaka och lägger mig och sover ungefär en timme. Sen är det mellanmål typ och sen åker man till match. Så att det är ganska simpelt. Gillar du ny utrustning eller kör du tills den faller isär? Ja, då kör jag nog mer tills den faller isär. Är du en av de värsta spelarna eller finns det någon som är värre? Ja, det finns någon som är värre, absolut. Men nej, jag gillar inte så mycket nytt faktiskt. Har det varit något slagsmål på isen på det senaste? Ja, jag hade nog bara en i år tror jag, så det har inte varit mycket alls. Har det vinst? Ja, det blir det alltid. Vilken hockeyfilm är den bästa genom tiderna? Vilken hockeyfilm. Uff. Ja, det är gamla klassiska Slapshot, det är bra. Young Guns är också bra, den är väldigt gammal och det är bara kul att kolla på hur de har gjort den filmen. Hur töntigt allt ser ut, men den var ju bra när den kom ut och sådär. Men just nu, nyligen, är väl ingen. När jag var liten tyckte jag nog Mighty Ducks var riktigt bra. Tack.